Jag tror att vi som Science Park har en jättestor roll i Sveriges pågående digitalisering. Dels genom att hjälpa bolagen ut i kommersialisering om de kommer från universitet eller andra bolag och så vidare. Men en väldigt viktig del för oss, det är att bidra till omvandlingen av det befintliga näringslivet. Att hjälpa både stora företag och SME:er i traditionella branscher att ta vara på digitaliseringens möjligheter. Alltså, det finns ju jättemånga utmaningar och egentligen så är det tre olika delar. Det handlar om teknik, det handlar om produkter och tjänster och det handlar om beteenden. Och vi behöver ha örat mot marken och vi behöver lyssna in vilka pågående förändringar som sker. Digitaliseringen har ju gjort att de sprids i en vidare kontext på en global marknad. Och då gäller det att kunna synliggöra vad som händer och ta tillvara möjligheterna. Och där kan de digitala verktygen och det digitala tänkesättet hjälpa till. Stora företag har ju utmaningar i att man har en befintlig teknik, man har befintliga affärssystem, man har en kultur som sitter i väggarna. Det tar ganska mycket kraft att transformera en sån stor verksamhet och där blir ledarskapet otroligt viktigt. De nya företagen, startupbolagen, de har det lite mer i sitt DNA. De har det lite från start, medan SME-bolagen har nästan den tuffaste utmaningen. För de har kommit en bit på väg, de har börjat med befintliga affärsmodeller, produkter, tjänster, en kultur som börjar sätta sig. Och sen behöver de göra vägval, man har begränsat antal resurser och därför blir utmaningen något större. Men den blir inte desto mindre viktig. Stödsystemet har ju en jätteviktig funktion. Det handlar om att förstå företagens behov och då kan det vara olika behov utifrån storlek på bolag, utifrån bransch och omsätta den och stötta bolagen till viss del. Men vi har också en viktig del i att själva ligga i framkant, förstå vart utvecklingen är på väg och också inspirera näringslivet. Det som stat och regering kan göra för att bidra till den här utvecklingen, det är att stötta oss i ett nationellt Science Park-program. Ge oss förutsättningar att jobba lite mer långsiktigt, att kunna jobba över regiongränserna, ta vara på Sveriges möjligheter till digitalisering, innovation och konkurrenskraft internationellt. Vi skulle verkligen uppskatta om vi fick räkna pinnar tillsammans istället för var och en för sig. Idag så ser ägandet i Science Parks lite olika ut. En del har kommunalt ägande, en del samäger, kommun, region, näringsliv. Och det ger oss väldigt olika förutsättningar. Väldigt mycket regeringens bild idag är att regionerna ska ta ett stort ansvar för utvecklingen av Science Parks. Men jag tror att även regeringen bör ta ett visst ansvar om vi ska kunna stötta den nya exportstrategin och även stötta digitaliseringsagendan och innovationsagendan som Sverige håller väldigt högt. Och fortsätta vara nummer ett i världen, för second best är ju inte tillräckligt, eller hur?